Men då kör vi presskonferens efter HIF Östers IF. Vi börjar som vanligt med gästerna. Dennis, grattis till 3 poäng. Din syn på matchen. Tusen tack. Tack. Det var välkommet. Synen på matchen är väl ungefär som den var innan den startade. Vi visste att vi åker ju till Helsingborg och möter ett lag som definitivt kommer vara på den övre halvan och kommer slåss om de här platserna. Och det tycker jag Helsingborg visar återigen idag. Vi tycker matchen är ganska jämn om man tittar, på statistiken här. Det är 7-7 avslut, 4-4 avslut på mål, 14-15 frispark. Det är ju väldigt liksom jämnt över hela matchen. Det är ungefär den bilden jag har över 95 minuter. Och så den här jämna matchen så är det oftast små detaljer som avgör eller en fast situation till vår fördel idag då. Otroligt glad på det sättet vi genomför matchen. Jag tycker ändå vi kontrollerar Helsingborg på så mycket man kan göra på bortaplan. Släpper inte till extremt mycket chanser överlag. För vår del var det personligen var det extremt viktigt med tanke på att vi hade en tuff vecka förra veckan. Vi hade 2-0 mot Gais borta och tappade den och en förlust mot Sundsvall också på hemmaplan. Så för vår del var det extremt viktigt att studsa tillbaka och tycker grabbarna ska ha en jättelåg för insatsen. Både kämpainsatsen och det taktiska genomförandet på matchen. Så extremt nöjd såklart. Tack så mycket Jörgen, din syn på matchen. Ja, jag börjar med att gratulera Öster till en seger och en bra prestation. Vi är såklart väldigt, väldigt missnöjda. Vi hade hoppats på väldigt mycket mer än så. Tycker att Öster var rättvist. Vi började bra. Första kvart 20 minuterna hade vi en del av de sakerna som vi önskade att göra. Det gjorde vi på ett bra sätt. Och sen efter det så tyckte jag det blev klart sämre. Vi var ganska missnöjda i pausen och sen i andra halvlek så har när det här målet kommer från fasta så tycker jag att vi tappar lite huvudet och tappar konceptet lite och gör en hel del tar en del korkade val på planen som gör att det blir nästan bara enklare för Öster att försvara. De försvarar sig väldigt bra, välorganiserat lag, disciplinerade spelare och bra vinnarskall i sitt lag på det sättet i en 1-0-ledning där så de vet precis hur de ska försvara där och vi klarar inte av och anfaller med tillräcklig kvalitet för att skapa, ja, vi har ju såklart några målchanser men inte tillräcklig hög klass på vårt utförande idag så att en svag prestation från vår sida och såklart väldigt missnöjd med både prestation och resultat. Tack så mycket, det är öppna frågor. Jörgen. Vad känner du krävs i sista tredjedelen för att det ska hända mer där? Ja, det kan man säga. Jag tycker att vi idag tycker jag att vi överarbetar vårt passningsspel och uppspelsfasen. Vi har för mycket folk för långt ner i planen. Vi har för många spelare som vill ha boll på fötterna för djupt ner i planen som gör att det bara i den delen av fasen. Det ändrar vi andra halvlek, men i första halvlek så blir det för många spelare som är ner och hämtar bollen och då därifrån sen så blir det inte tillräckligt framdrift i spelet så som vi önskar och snarare att vi bjuder in dem med en del dåliga val så att de får kontra därifrån, vilket inte alls var meningen. Men sen handlar det såklart om kvaliteten i alla de här lägena som vi har. Vi hade ju en väldans massa sådana här läger förra matchen som vi inte förvaltade på ett bra sätt och vi har jobbat på den en hel del i veckan och hade förhoppningar på att kunna förvalta de anfallen till också mål och målchanser, men det blev snarare tvärtom att vi hade för få bra målchanser och bra lägen och Öster försvarade sig betydligt bättre på det än vad vi anföll, så att därför blev det väl få målchanser från vår sida. Så att det var en, det får vi bara, ja, back to basic och börja jobba vidare med de här sakerna som vi hade trott och hoppats att vi skulle vara på rätt väg med, och vi är på rätt väg, men det var ett litet steg tillbaks den här matchen vad det gäller den delen, absolut. En fråga till Jörgen, ett mål på de 4 senaste, är du orolig över produktionen? Nej, orolig är jag inte för att det är ingen bra egenskap att vara. Däremot så är det ju konstaterat att vi är inte tillräckligt skickliga och effektiva i målskyttedelen, både i
att skapa målchanser och förvalta målchanser. Så att det är inte svårt att analysera det, utan det kan vi konstatera att vi inte har varit tillräckligt bra i den delen. Och vi har varit i några delar, några matcher, men på slutet här så har vi inte varit tillräckligt skickliga. Vi har haft många lägen, idag hade vi inte så många. Men vi behöver bli bättre på det, helt klart. Oroliga är inte, snarare att vi behöver jobba hårt för att bli bättre på det. Dennis, vad glädjer dig mest av det här lyftet jämfört med Gais Sundsvallsmatcherna? Det som glädjer mig mest, det är väl att jag tycker att killarna har gjort, vi har inte gjort sämre prestationer än vad vi gör idag. Varken mot Gais och mot Sundsvall. Gais tror de flesta har varit med och sett, det tappar vi 2-0 på bortaplan mot Gais. På 10-15 minuter, klart att det är en väldigt, väldigt speciell omställning till den matchen. Och förlusten mot Sundsvall tycker jag är en jämn fotbollsmatch. Det är en som vi på hemmaplan vet om, att det är en klar offside på Engblom som nickar in den första målet. Klart, det sätter ju tonen på matchen. Jag är mest glad att vi har den mentala styrkan och har den liksom, kvaliteten att åka till Helsingborg, som vi vet på förhand. Det är absolut en av de tuffaste matcherna man kan ha i den här serien. Att ha den mentala styrkan i gruppen visar ju både mental styrka och kvalitet att genomföra matchen på det sättet. Och jag gläds enormt med killarna, för de är värda mer än vad vi kanske fått ut. Vi tappade ju mot Landskrona med 93 minuten på hemmaplan. Så vi har ju tappat, och det är klart att sådana saker kan ju sätta sig i en grupp och i huvudet på spelarna. Så mer mentalt att visa på att vi är en stark grupp, vi är ett starkt lag, och vi kommer vara en grupp som kommer vara jobbig att möta vilka vi än möter, helt enkelt. Och det har vi pratat om väldigt mycket under veckan här, att gå tillbaka till grunderna som Jörgen lite grann inne på. Jobba med detaljer, jobba med noggrannheten. För vi vet att vi har både kvalitet individuellt, vi vet att vi har kvalitet på fasta för att kunna skapa och vinna matcher. Så gruppen är otroligt glad för. Precis som Jörgen sa, så var det ett välorganiserat Öster idag. Ja, vi ska vara ett välorganiserat lag. Sen jag tog över så har jag jobbat med det, och det jobbar vi med varje dag sen. Det som sagt, jag tror att många lyfter på ögonbrynen, både i serien och hemma, när vi tappade 2-0 mot Gais. För det under mina år, jag vet inte hur länge jag var tränare ens, men under tiden jag var till Öster så har vi nog inte råkat ut att vi har tappat ledningar knappt någon gång. Kanske till ett overtusstat, men att vi har lätt att tappa till en förlust, det är nog väldigt, väldigt få gånger. Så det som hände mot Gais hoppas jag var en engångsföreteelse och en sån här grej man får lära sig utav. Så Adam Kied, en ung spelare som formellt sett inte tillhör A-truppen. Vad ser du för egenskaper hos honom? För det första är han otroligt hungrig och ambitiös och jobbar väldigt hårt med sin fotbollskarriär. Tränar väldigt hårt. Han är en all-around fotbollsspelare. Han har en bra teknik, han har bra spelförståelse, han är kvickfotad. Han kan spela på många platser. Och har gjort det bra ifrån sig när han har varit med och tränat med oss. Han har ju, som du säger, han tillhör U19-truppen fortfarande, men han tränar med oss relativt ofta, inte alltid. Men han har ett ben i varje omklädningsrum, kan man säga. Och en lovande spelare. Han har ju, det är inte första matchen han spelade, det är även mot Häcken i cupen borta där, och gjorde en bra match där. Och det är en spelare som vi tror på, och han är användbar på många platser, så att det blir en stora möjligheter för han att kunna bli en bra fotbollsspelare. Samtidigt så har han såklart mycket att lära fortfarande, men en bra kille som vi kommer jobba hårt med framöver för att han ska bli en bra HF-spelare. Tänker ni flytta upp honom permanent? Vi får se hur vi landar i det. Det blev ju en skada här då på Jakob på korsbandet, som gör att vi är en man kort då utifrån det, och sen då Viktors hjärnskakning som gör att det är två spelare, så eventuella innermittfältare då som inte är med. Jag vet inte, den här sittande innermittfältsrollen är väl kanske egentligen inte den rollen som Adam har spelat i mest. Han har mer varit en offensiv spelare, ytter och kanske tia då. Men han funkar väldigt bra i en sån roll också och behöver lära sig en del saker. Men vi får se hur vi landar. Det är inte så viktigt vilken trupp han tillhör, utan det viktigaste är att han jobba hårt oavsett vilken trupp han tränar med, och han kommer att träna med oss relativt ofta och step by step, och sen förr eller senare så kommer han bara vara i vårt omklädningsrum.
Men vi tar det i rätt ordning så att säga. Men vi tror på honom, det är en bra spelare som vi gillar. Och det var, kände att det var läge för honom att komma in och kunna få hans egenskaper in på planen också sista 20 minuterna där. Du som följer Andreas Wahlqvist varje dag, vilket skick är han i? Det var, granen här hade vi bestämt innan. Det var inte så att det var planerat att han skulle spela hela matchen. Utan vi fick ta ett beslut där att ha en beredskap mellan 60 och 80. Sa vi väl att det, vi trodde att det skulle vara lämpligt då. Så vi hade en dialog om det då. Och granen är ju inte i toppform, absolut inte. Så han har några procent kvar till han är i 100% i toppform, det har han absolut. Svårt för mig att säga exakt någon siffra på det, men att han har en liten bit kvar innan han är i toppform, det är väl ganska klart. Kan du se honom i en EM-klubb som tas ut om bara några dagar? Ja, det kan jag nu. Det är hans uppgift att ta ut en EM-trupp, så jag har inga värderingar att lägga i mig i det. Men jag vet ju hans enorma ledarskapspåverkan och erfarenhet i en grupp under ett slutspel där man är tillsammans under en hel månad. Så jag har ju han en väldigt viktig roll i den gruppen med sin erfarenhet och ledarskapsroll och så vidare. Och sen får man då värdera det gentemot fotbollsformen och var han står och så vidare och hur många mittbackar ska de ha med och hur ser det ut med de andra mittbackarna som är aktuella och så vidare. Och sen så får Janne, han har betalt för att ta ett beslut i den frågan, så att det jag har inga åsikter om några landslagsuttagningar, men granen är redo om det skulle vara så att han vill ha med honom där i den rollen. Ja, eller den rollen som han nu vill ha honom i, för att förtydliga det. Vi får se, det tas ut på tisdag. Om vi inte har några fler frågor så tackar vi då. Tack. Tack. Grattis. Bra jobbat. Tack. Kör hårt.